Ankomst till Stockholm. Kyla, rädsla, ny start. Lina sitter på tåget och ser snöflingor vid fönstret. Hjärtat slår snabbt av glädje och rädsla. Hon har 2 väskor och en tung ryggsäck med sig. Dörrarna öppnas. Stockholms centralstation dyker upp. Kall grå färg, neonljus, många röster ekar i hallen. Lina kliver av och känner kall luft i ansiktet. Hon följer strömmen av människor. Det höga sorlet gör henne yr. Hon söker hissen, men känner inte igen skyltarna direkt. En man stöter till henne, mumlar något och försvinner. Lina viskar förlåt, men ingen hör det. Hon känner sig liten bland resväskor, oväsen och okända ansikten. Tyst, tänker hon, bara några steg till. Hon hittar rulltrappan och ställer sig på stegen. En rulltrappa är en trappa som rör sig. Man står på den och åker upp eller ner. Rulltrappan gnisslar, men Lina är tacksam för hjälpen. Uppe ser hon enorma glastak och blinkande reklam. Hon vill till utgången, men det finns många vägar. Hon väljer en tunnel med skylten centralplan. I tunneln är det kallt, golvet glänser blött. Andedräkten är vit i den kalla luftströmmen. Hon greppar hårdare om ryggsäckens rem. Plötsligt märker hon att remmen går sönder. Väskan glider ner på golvet och öppnas. En liten tygbjörn faller ut, hennes sista barndomsskatt. Någon trampar nästan på den. Lina kastar sig fram och räddar den. Hon känner tårar men sväljer dem. Äntligen når hon sjön till biljettautomaterna. Framför henne diskuterar 2 turister högt. Allt tar lång tid. Lina tittar på sin mobil, men skärmen är svart. Batteriet är tomt. Hon svär tyst. Utan mobil känner hon sig blind i den stora staden. En djup suck flyr henne, fast hon vill vara stark idag. Hon tänker, jag hittar aldrig mitt boende. Automaten piper, äntligen är det Linas tur. Hon trycker svenska, sedan engelska, men blir genast förvirrad. Bakom henne hostar någon otåligt. Hon trycker fel, automaten startar om. Panik stiger som hett vatten i kroppen. Hon känner hur huvudet susar. En tanke bankar. Kanske hör jag inte hemma här. Men hon andas djupt och försöker igen. Handen skakar, men skärmen visar biljettmenyn. Hon väljer dagsbiljett, men förstår inte det finstilta. Ord och oro snurrar i hennes huvud. Bakom henne säger en lugn röst. Kan jag hjälpa? Lina vänder sig långsamt om, överraskad och osäker. Hennes ögon möter en ung man med halsduk. Han ler vänligt, men inte påträngande. Lite värme stiger i Lina, men hon vet inte om hon kan lita på honom. Stationens klocka visar nästan midnatt. Fyrverkeri mullrar långt borta. Lina känner tiden rusa och måste välja. Hans blick är ärlig, rösten lugn som en stilla å. Jag köper också just en biljett, säger han långsamt. Han pekar på skärmen och ler igen. Lina nickar tyst, men tar ett steg bakåt. Han märker avståndet och står artigt kvar. Du kan byta språk här, förklarar han, trycker och visar val. Äntligen kommer enkel meny. Lina förstår genast stegen. Hon väljer nu rätt, betalar mynt, automaten skriver ut biljetten. Mynten klirrar högt. Ljudet känns som en liten seger. Han säger, bra jobbat. Stockholm kan vara krångligt i början. Lina skrattar kort. Värme sprider sig i magen. Hon tackar. Rösten är hes av stress. Mannen räcker fram handen och presenterar sig. Jonas. Lina svarar lugnt. Lina. Jonas frågar vart hon ska och om han får följa. Lina visar lappen med adress. Pappret är skrynkligt och fuktigt. Jonas nickar och säger, jag känner vägen. Den ligger nära utanför. Stockholm på natten. Vilse i tåget. Jonas tar försiktigt Linas trasiga väska i handen. De går bredvid varandra genom hallen, fortfarande ljus och högljudd. Lina känner draget från varje inkommande tåg.
Biljetten darrar mellan hennes kalla fingrar. Jonas säger lugnt: Vi måste upp. Han pekar på en grön skylt. Lina nickar, följer honom, men tittar ständigt bakåt, som om golvet kunde försvinna. De når en hiss, men den är full av resväskor. Jonas pekar mot trappan. Stegen är våta och kalla. Lina snubblar nästan, men fångar sig. Ute möter de mörk natt, snöblandat regn och avlägsna smällar. Stockholm känns enormt. Jonas håller sig nära, men respektfull. Han frågar: Allt okej? Lina svarar: Ja, tack, jag klarar mig. Hennes svenska låter trevande, men Jonas ler bara. Vid perrongen väntar en gul, lysande skylt. En skylt är en elektronisk tavla som visar tider och tåg. Skylten flimrar. Den är svår att läsa. Lina frågar: Åker vi rätt? Jonas svarar: Jag tror det. Ett tåg rullar in. Dörrar öppnas väsande. De två kliver på. Inne luktar det våt ull och metall. Lina sätter sig på en ledig plats. Jonas ställer väskan vid hennes fötter. Tåget startar. Ljus far förbi. Efter 3 stationer säger en röst: Nästa Odenplan. Jonas rynkar pannan. Han viskar: Vi är fel, detta är andra riktningen. Lina stelnar. Fel igen. Jonas säger: Ingen fara, vi kliver av och byter sida. Ett byte räcker. Ett byte är ett byte från ett tåg till ett annat. Dörrarna öppnas, kall luft skär in i vagnarna. De stiger av, trappor upp, andra ner. Perrongen är full av människor med kassar och färgglada hattar. Smällare briserar någonstans. Lina rycker till, Jonas lägger kort handen på hennes axel. Sedan söker han rätt skylt. Nästa tåg kommer om 5 minuter, säger han. Vi fixar det. Lina nickar, men magen knyter sig. Hon håller tygbjörnen tätt i rocken. En tonåring ropar högt något obegripligt och skratt följer. Lina känner skam trots att hon inget gjort. Ett nytt tåg rullar in, de kliver på. Nu är det bara 3 stationer till Hornstull. Där lämnar de tåget. Ute slår vinden i ansiktet. Snö blandas med regn, fastnar i hår och halsduk. Jonas öppnar sin ryggsäck, tar fram en termos. Han säger: Te. Lina nickar tacksamt. Doften av mynta stiger upp. Värmen sprider sig i henne. Jonas förklarar vägen. Rakt fram till trafikljuset, sedan vänster vid lyktan. En lykta är en hög stolpe med ljus överst. Den lyser upp gatan. De börjar gå. Gatorna är tomma, bara några knarrande steg. Lina känner sig främmande, men inte längre ensam. Plötsligt halkar hennes sko på is. Hon faller nästan. Jonas fångar henne i handen. Greppet är stadigt och varmt. Han skrattar lågt. Hal is, försiktigt. Lina ler för första gången idag. Men sirener i fjärran påminner henne om det gamla livet. Kommer jag klara mig här, tänker hon. Ljuset blinkar rött. De väntar. Jonas frågar: Har du ätit något idag? Lina skakar på huvudet. Han säger: Här nära finns en nattkiosk. En nattkiosk är en liten butik som är öppen sent och säljer snacks. Den är typisk för Stockholm. Vi köper bröd och ost, okej? Lina viskar: Gärna. De går vidare. Ljus speglas i våt asfalt. Kioskens skylt lyser rosa. Men någon står rökande vid dörren och granskar Lina kallt. Modet sjunker igen. Jonas märker det och ställer sig bredvid henne, nära men lugn. Han säger vänligt till mannen: Gott nytt år. Mannen nickar, kliver åt sidan. Jonas öppnar dörren, väntar på Lina. En varm doft av bakverk strömmar ut. Lina andas djupt och tar ett steg in. Men... Nattkiosk i Stockholm. Pinsamt ögonblick i kassan. Lina går in i den lilla kiosken och känner genast behaglig värme. Hyllor med bröd, chips och juice står tätt intill varandra. Svag musik hörs från en radio bakom disken. Expediten, en äldre kvinna, tittar kort över sina glasögon. Jonas hälsar vänligt. God kväll. Kvinnan höjer handen och ler trött. Lina svarar med ett leende.
Men hjärtat slår fort. Hon tar ett runt bröd från hyllan. Jonas hittar ost och en flaska äppelmust till senare. Han blinkar. Den här drycken släcker törsten. Tillsammans går de till kylen, jämför priser. I några sekunder känns Stockholm litet och lätt. Lina ser färgglada flaskor med skylten pant 1 krona. Pant betyder att man betalar extra för flaskan. Sen får man pengarna tillbaka när man lämnar in den. Hon nickar, tar en flaska, men hennes vante faller på golvet. En kund kliver nästan på den och muttrar irriterat. Se upp! Lina viskar tyst förlåt och plockar upp vanten. Skam bränner kort i hennes ansikte. Jonas ställer sig bredvid och frågar. Allt bra? Hon andas djupt. Ja, tack. Vid kassan bildas en liten kö. Skannerns pip blandas med smällar ute. Lina lägger bröd, ost och flaska på bandet. Mynt skramlar i fickan, några faller ut. Hon böjer sig snabbt, samlar dem med darrande fingrar. Expediten väntar, slår in priser, ser otålig ut. Jonas hjälper till, lägger till extra mynt. Till slut är allt betalt. Jonas önskar gott nytt år. Expediten ler nu ärligt och svarar samma. Ute möter de åter den frostiga nattvinden. Jonas packar varorna i Linas ryggsäck, passar på den trasiga remmen. Sedan säger han, jag vet en stilla lekplats runt hörnet. Där kan vi äta tills fyrverkeriet börjar. Lina nickar och följer honom in i en mörk gränd. Lyktor kastar gult ljus över våta gatstenar. Långt borta glittrar första raketer över taken. Ljuden får Lina att rycka till, men Jonas talar lugnt. Han berättar hur även han kände sig främmande en gång. Hans röst känns som en varm halsduk runt Linas själ. På den lilla platsen sätter de sig på en träbänk. Doft av bröd blandas med kall luft och rök. De delar brödet, skär ost med Jonas fickkniv. Lina smakar försiktigt, känner ny energi i kroppen. En sprakande raket över dem ritar röda gnistor i himlen. Lina frågar plötsligt. Tänk om allt blir svårt igen imorgon? Jonas svarar lugnt. Då försöker vi igen, steg för steg. Hans ord låter enkla, men starka. Lina ser på sina händer, märker små sår från tidigare dagar. Hon tänker, kanske läker dessa ärr här. En hund skäller, nyårsmällare svarar. Jonas säger, kom, vi går vidare. Nyfikenhet ersätter Linas rädsla. Hon reser sig. Men hon anar inte att vägen dit ska pröva henne igen. Vinden blir starkare, virvlar snödamm över den tomma gatan. Lina drar sjalen högre och känner fortfarande lukt av mynta. Hon hör plötsligt ett metalliskt klirr bakom sig. Hennes rem går slutligt av. Väskan hotar att falla. Jonas fångar den i sista stund, men ett viktigt papper glider ner i snön. Kontrakt i snön. Lina rycker till när arket dansar över asfalten. Snöflingor fastnar på det och gör dokumentet blött. Det är hennes hyreskontrakt, utan det får hon ingen nyckel imorgon. Hon rusar efter, men vinden leker som ett barn och blåser arket under en parkerad bil. Jonas ropar. Jag håller väskan, hämtar du pappret? Lina knäböjer. Hennes jeans suger upp kall sörja. Hon sträcker handen, men når bara luft. Bilstrålkastare bländar plötsligt. En bil rullar sakta fram. Föraren tutar kort. Hjärtat rusar i Linas bröst. Jonas lyfter båda händerna. Även han är plötsligt nervös. Bilen stannar, motorn brummar. Lina kryper djupare. Fingrarna når äntligen det blöta arket. Hon drar det till sig, ställer sig upp, skakar i hela kroppen. Föraren svär, kör sedan vidare. Lina torkar smuts från kontraktet och försöker le. Jonas lägger lugnande en hand på hennes axel. Men arket är nu fullt av små revor. Lina viskar. Ser hyresvärden, detta skickar hon bort mig. Tårar bränner. Hon blinkar bort känslan. Jonas säger lugnt. Papper torkar. Och Stockholm känner regn. Ingen kräver perfektion.
Hans röst låter säker, men Lina känner tvivel. Hon tänker på sina föräldrar som sa: "Du kommer inte klara det." En stickande smärta träffar hennes hjärta. Hemlängtan kryper som frost under kappan. Hemlängtan är den starka känslan av att sakna sitt hem. Lina andas djupt, försöker blåsa bort trycket i bröstet. Sedan stampar de vidare genom snön. Gatorna ser målade ut, tomma och kalla. Lyktorna glöder gult. En fyrverkeripjäs fräser, röda gnistor regnar över grå hus. Lina stannar kort, förundras trots att rädsla finns där. Jonas skrattar lågt. Stockholm målar himlen på nytt. Hans ord värmer. Men plötsligt känner Lina kall väta vid tårna. Hennes högra sko har ett hål, snö tränger in. Varje steg gör ont. Jonas märker hennes haltande. "Behöver du vila?" Lina skakar på huvudet, men snubblar nästan. Jonas pekar på en trottoarkant. En trottoarkant är den höjda kanten mot vägen. Den skiljer gångbana från körbana. De sätter sig. Jonas tar fram en torr strumpa ur sin ryggsäck och räcker den. Lina rodnar, men tackar. Hon byter diskret strumpa och sko. Känner genast lättnad. Under tiden berättar Jonas om sin första vinter här. Även han tappade en gång lägenhetsnycklarna i snön. En granne hjälpte honom då. Sedan dess tror han på vänlighetens kretsar. Vänlighetens kretsar, tänker hon, kanske startar jag en ny krets idag. De reser sig och fortsätter vägen. Vinden mojnar. Tystnad breder ut sig. Bara avlägsna smällar ekar. Jonas säger: "Vi är nästan framme, bara 2 gator till." Lina räknar lyktorna som små etapper. Plötsligt slocknar lampor. Hela gatan blir mörk. "Strömavbrott", säger Jonas. "Det händer här ibland när mycket snö faller." Rädsla klöser i Linas mage. Svarta fönster. Inget ljud förutom vind. Jonas tänder mobilens ficklampa, men batteriet blinkar rött. En ensam smäll får Lina att rycka till. Hon greppar Jonas arm utan att tänka. Han är lugn och säger lågt: "Bara en smällare, det är lugnt." De ser sina andedräkter i ljuskäglan. Sedan kommer en andra smäll närmare. Gnistor faller på den våta trottoaren. Lina hoppar bakåt, slår i en soptunna, locket skramlar. Någon ropar något från en balkong, orden drunknar i eko. Jonas leder Lina mot husväggen, bort från gatan. Där finns en liten passage mellan tegelväggar. De stiger in, finner skydd mot vind och gnistor. Mörker omsluter dem, men de hör sina egna hjärtan. Lina viskar: "Varför måste allt vara så svårt?" Jonas svarar: "Svårigheter visar hur stark du verkligen är." Han ler, fast bara konturer syns. Lina känner mod vakna som ett litet ljus. Jonas föreslår att de tar passagen som en kort omväg. Lina nickar och följer honom in i skuggorna. I slutet av gången ser de ett svagt ljus. Kanske är utsiktsplatsen redan där. Lina håller hårt om tygbjörnen och tar ett steg fram. En ny gnista av hopp fladdrar i hennes bröst. Men hon anar att natten har ett test kvar. Nyårsafton i Stockholm. Jonas pekar på en ledig bänk, halvskyddad av ett gammalt träd. De sätter sig. Lina lägger den trasiga ryggsäcken mellan sig och Jonas. Hon tittar på klockan i Jonas mobil. 5 minuter kvar. Spänningen kryper som myror över hennes armar. Plötsligt känner Lina kall fukt på sätet. En pöl har samlats där. Hennes byxor suger upp vattnet direkt. Hon hoppar upp. Jonas drar genast av sig jackan och lägger den över det blöta. "Sitt här, jag står", säger han. Lina protesterar, men Jonas avfärdar det. Lina sätter sig igen, den torra jackan under sig. Värme sprids. Hon ser på Jonas och märker gåshud på hans armar. Hon tar tygbjörnen och trycker den mot sitt bröst. Sedan frågar hon tyst: "Jonas, varför hjälper du mig så mycket?" Jonas tänker en kort stund. Hans röst låter mjuk. "För att någon hjälpte mig när jag var ny. Hjälp måste gå vidare, annars släcks den."
Släcks betyder att något dör ut som ett ljus utan vax. Lina nickar och känner en klump i halsen. Hon öppnar termosen och häller Jonas sista skvätt te. Han tar emot och tackar. Just då prasslar det i buskarna. Lina rycker till, en liten hund hoppar fram, skakar av kyla. Ingen ägare syns. Jonas visslar lågt, men hunden springer vidare. Lina följer den med blicken tills den försvinner i mörkret. Hennes hjärta drar ihop sig. Hon viskar, han söker också ett hem. Jonas lägger försiktigt en hand på hennes axel. Vi söker alla ett hem, säger han. Inte alla hittar ett, men ibland hittar vi varandra. Ett högt knatter får dem att hoppa till. En lila kula exploderar på himlen, följd av silverregn. Jonas ser på sin klocka. 1 minut kvar, meddelar han. Lina ställer sig upp och ställer sig bredvid honom. Hon känner hur hennes axel rör vid hans. Båda tiger. Staden håller andan 1 sekund. Sedan börjar ett vilt äventyr av ljus och dunder. Guld, rött, grönt, blått blandas som dansande andar. Lina häpnar, tårar glänser i ögonen. Hon viskar, där uppe är mitt nya liv. Jonas nickar, säger, släpp taget, men håll kvar ögonblicket. Hennes hand söker hans, tveksamt, sedan bestämt. Fingrar flätas, varma, trots kylan. Raketer lyser upp deras ansikten. Lina känner hur det förflutna blir tystare. Ett fyrverkeri skjuter från andra sidan vattnet, ritar ett hjärta av gnistor. Lina skrattar förvånat. Jonas ler brett. Stockholm säger hej. I samma stund hoppar hans mobil ur fickan, nästan ner i en springa mellan stenarna. Lina reagerar snabbt och fångar den precis. Båda skrattar lättat. Jonas säger, lagarbete ser du. Lagarbete betyder att vara starka tillsammans. Lina upprepar, lagarbete. Då hörs kyrkklockor i fjärran, 12 djupa slag. Den sista sekunden av det gamla året tickar. Jonas ser på Lina och viskar. Välkommen till årets första dag, Lina. Hon svarar lågt. Välkommen till mitt första hjärtslag här. Slag 12 tystnar. En enorm eldboll gör natten dagsljus. Lina sluter ögonen kort och andas in hopp. När hon öppnar dem känns världen annorlunda. Fortfarande högljudd, men inte hotfull längre. Jonas frågar, är du redo att gå vidare? Lina säger, ja. Hon känner sin hand i hans. En mild vind för bort röken. Lina lyfter ryggsäcken och märker att den känns lättare, fast inget saknas. Kanske beror det på mig, tänker hon. Äntligen hemma. Nyckeln borta och sedan hittad. Fyrverkeriets rök driver sakta bort. Lina håller Jonas hand och känner ingen rädsla denna gång. Hon frågar, är mitt boende långt bort? Jonas skakar på huvudet. 5 minuter till. Lina ler och drar in ett djupt andetag. Bröstkorgen lyfts lätt. Vissa fönster lyser redan. Andra är mörka som djup sömn. Jonas förklarar. Folk firar länge här. Men några sover redan. Lina nickar. Hon känner trötthet i varje fiber, men hopp håller henne vaken. I slutet av gatan ser de ett gammalt tegelhus. Lite färg flagnar, men huset känns vänligt. Ett gult ljus lyser över ytterdörren. En ytterdörr är huvuddörren till ett hus. Den leder från ute till inne. Lina stannar och stirrar på dörren. Hjärtat dunkar högt. Jonas frågar. Allt bra? Lina visar hyreskontraktet. Pappret är torrt igen, men skrynkligt. Hon säger, här ska jag bo. Jonas nickar. Då går vi in. Lina söker nyckeln i sin rockficka. Kalla fingrar letar blint. Men bara några mynt och tygbjörnen kommer fram. Panik river igen. Jonas är lugn, kanske i väskan? Lina öppnar ryggsäcken. Brödsmulor och tetillbehör prasslar. Ingen nyckel. Hennes andning blir hektisk. Kanske tappade jag den på tåget, viskar hon. Tårar glittrar. Jonas lägger handen på hennes rygg. Vi letar logiskt. Han ställer ryggsäcken i ljuset och känner i varje ficka.
Längst ner ligger ett litet kuvert. Där glittrar en silvernyckel. Lina skrattar lättat, men tårarna rinner ändå. Jonas torkar dem varsamt med sin halsduk. Lina säger, utan dig hade jag blivit kvar ute. Jonas svarar, du hade hittat en lösning, men kanske senare. Hon sätter nyckeln i låset. Den kärvar först. Jonas visar, vrid lite vänster, sedan höger. Klick. Dörren öppnas. En hall visar sig framför dem. Gamla klinker, lukt av damm och värme. En ljusknapp sitter bredvid karmen. En ljusknapp är en liten knapp på väggen. Man trycker på den, då tänds eller släcks ljuset. Lina trycker, men inget händer. Strömmen död. Jonas testar själv, också mörkt. Han säger, kanske proppen i källaren? Lina känner utmattning. Hon suckar, jag orkar ingen källare ikväll. Jonas nickar förstående. Då använder vi mobilljus tills du somnar. De går upp för trappan. Trätrappan knarrar, vinden luktar gammalt trä. Andra våningen, dörr nummer 3. Lina vrider nyckeln igen. Låset sprinner svagt. Lägenheten öppnar sig i mörker. Mobilens lampa sveper över väggarna. Ett litet rum, en säng, ett bord, ett högt fönster. Damm dansar i den tunna ljusstrålen. Lina ställer ner ryggsäcken. Hennes knän skakar. Jonas frågar, vill du vara själv en stund? Lina tänker, skakar sedan på huvudet. Stanna 2 minuter till. Jonas ställer teet på bordet. Termosen är nästan tom. De sätter sig på sängen. Madrassen gnisslar men känns mjuk. Lina tar en liten klunk. Tröttheten lägger sig som en tung kappa. Men hon kämpar, vill känna detta ögonblick. Jonas ser ut genom fönstret. Han säger, himlen ljusnar sakta. Faktiskt syns ett mörkblått band i öster. Lina viskar. Första dagen på det nya året börjar snart. Jonas nickar, ansiktet mjukt i det svaga ljuset. Lina lägger tygbjörnen bredvid sig. Hon säger, jag är rädd för imorgon, men jag längtar också. Jonas svarar, rädsla och glädje kan vara vänner. De påminner dig om att du lever. Lina ler trött. Hennes huvud faller mot väggen. Jonas reser sig och lägger sin jacka över henne. Han skriver sitt nummer på en lapp och lägger den på bordet. Sedan viskar han, ring mig om du behöver hjälp. Lina lyfter handen och håller hans fingrar kort. Tack, viskar hon knappt hörbart. Jonas svarar tyst. Gärna. Han går mot dörren men stannar ett ögonblick. Hans blick vilar på Lina, ögonen redan halvslutna. Hon mumlar. Idag var svår, men fin. Jonas säger, imorgon blir det ännu finare. Sedan stänger han dörren tyst. Lina hör hans steg bort längs korridoren. Tystnad sprider sig. Bara enstaka smällar hörs långt bort. Lina drar jackan tätare och andas varmt mot tyget. Tankarna vandrar. Till tåget, rulltrappan, gångvägen, bron. Varje scen blandas som en dröm. Men en mening är klar. Jag är här, jag börjar om. Hennes ögon faller ihop. Snart somnar hon, mitt i den främmande stad som inte längre känns så främmande. Men en sista tanke viskar. Imorgon måste jag slå på strömmen och visa kontraktet. Hoppas allt går bra. Med denna fråga faller hon i sömn medan de första fåglarna sjunger ute. Kapitel 8. Morgonljus och nytt mod. Lina blinkar när grått morgonljus sipprar genom gardinen. Lägenheten är tyst, hjärtat slår lugnt, trött men stadigt. Hon sätter sig upp och viker noga Jonas jacka. Tyget doftar av mynta och kall natt. Ett litet leende smyger över hennes ansikte. Tygbjörnen ligger bredvid henne som en trogen väktare. Lina stryker över pälsen och känner, jag är verkligen framme. Hennes blick faller på lappen med Jonas nummer. Den tydliga handstilen ger henne mod. Lina stoppar lappen i rockfickan. Sedan ställer hon sig upp. Rummet känns ljusare än för några timmar sedan. Hon öppnar fönstret. Kall luft strömmar in, luktar rök och frost.
Lina andas djupt och viskar. Jag klarar detta. Magen kurrar högt. Hon ställer ryggsäcken på bordet. Men den trasiga remmen hänger löst. Lina tar en sax ur den gnisslande lådan, klipper fransar och knyter reservremmen fast. Ryggsäcken håller igen, enkel och stark. Nu vill hon koka te, men lampan förblir släckt. Ingen ström. Hon suckar, utan panik. Först proppskåpet, tänker hon. Med mobilens ljus går hon genom hallen och ner i den mörka källaren. Där hänger ett elskåp på väggen. Ett elskåp är en box med brytare. Den styr strömmen i huset. Brytaren för lägenhet 3 står nere. Lina lyfter handen och trycker upp den. Ett svagt klick, sedan ett surr ovanifrån. Strömmen fungerar. Hon går tillbaka upp. I köket lyser en röd lampa på vattenkokaren. Lina jublar tyst, fyller på vatten och ställer fram en kopp. Medan vattnet värms knarrar dörren i hallen. En ung man med rufsigt hår dyker upp. Han bär tofflor och gäspar. God morgon, säger han vänligt. Lina svarar. God morgon. Han presenterar sig. Jag heter Ben, din granne. Lina säger. Jag är Lina, kom hit igår. Ben nickar. Välkommen, behöver du något? Lina ler. Allt bra, tack. Ben vinkar och försvinner in i sitt rum. Vattnet kokar. Lina häller det över en tepåse. Kamomilldoft fyller rummet. Den första klunken värmer hela kroppen. Hon lägger bröd och ost på en tallrik och äter långsamt. Genom fönstret ser hon en nästan tom gata. Efter maten skriver Lina en liten lista. Köpa karta, söka svenskkurs, hitta jobb, upptäcka café. Men först skriva till Jonas. Hennes mobil visar svag täckning. Hon knappar ett meddelande. Tack för allt, Jonas. Te vid ljus smakar dubbelt så gott. Kanske en promenad senare? Skicka. Plötsligt piper en väckarklocka i Bens rum. En väckarklocka är en apparat som väcker med ljud. Lina skrattar åt det. Hon tar på sig rock, halsduk och reparerad ryggsäck. Vid dörren lägger hon handen mot hjärtat. Hon säger lågt. Jag är här. Jag börjar om. Sedan öppnar hon lägenhetsdörren. Trapphuset luktar nybryggt kaffe från ett annat kök. Utanför huset drar Lina in kall vinterluft. Bilar susar långt borta. Fåglar kvittrar försiktigt. Staden ligger stilla, redo för nya berättelser. Lina drar upp halsduken, tar första steget på trottoaren. Bakom henne faller dörren mjukt i lås. Framför henne breder Stockholm ut sig, stort och öppet. En ny dag, en ny chans. Lina ler brett och börjar gå, steg för steg, in i årets första dag. Steg för steg, in i första dagen av sitt nya liv.